Så, hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Tunnelbanan med buss. Jag tänker att vi skippar den mittersta delen av gröna linjen så tar vi den sen. Och vi ska börja här vid Frihetsplan och ta oss hela vägen ut till Hässelby. Och här i Frihetsplan finns det såklart buss, men inte i Torhultsplan. Så, vi ska ta oss med 61 till Kristineberg. På grund av alla byggen som sker borta vid Frihetsplan så går 61 härifrån. Jag kommer ändra lite regler i det här avsnittet. Förra gången så fick jag inte använda mig av tunnelbanan alls. Nu så kommer jag få använda tunnelbanan mellan långa avstånd. Så till exempel om jag ska åka från Vällingby till Blackeberg. Det är liksom, det finns ingen buss däremellan förutom nattbussarna. Så då måste jag få använda tunnelbanan. Men vi ska ju såklart åka med buss från alla tunnelbanestationer som vi går med. 6:00 kommer om 3 minuter. Ska vi ta oss till Kristineberg. Så där, nu kommer 61 till Hornsberg. Vi ska åka till Kristineberg och sen ta oss över till Alvik. Och vi har ett sjukt tajt byte, så de här får verkligen inte missa. Glömde helt att min skolbiljett inte började gälla när jag började gälla klockan 4. Klockan är 15:30 just nu. När vi kommer till Kristineberg ska vi byta till tunnelbanan och har 10 minuter på oss. Och då är vi glad lite för att åka med 124 till Abrahamsberg. Okej, då är vi i Kristineberg. Jag ser ett tåg där uppe till Vällingby. Men jag kommer inte springa till det. För att jag vet också att i Alvik så har de stängt av trappan. Vilket betyder att vi kommer behöva vara längst bak i tåget. Och vårt tåg till Hässelby går om 2 minuter. Så, nu kommer tåget till Hässelby. Sen har vi ett 3 minuters bit till Alvik. Så vi kommer behöva skynda oss. Så vi behöver gå runt här, det verkar inte som att alla visste det. Nu ska vi ner till Alvikstorg. Bussen går om 2 minuter. Okej, det gick om 2 minuter så vi hade egentligen inte så bråttom. Och vi blir en sån här buss, den är ganska rolig att åka med. Buss 124 till Abrahams. Då har vi kommit fram till Abrahamsberg. Nu ska vi ta tunnelbanan, för det får vi göra. En station till Brommaplan. Och bara ta någon buss norrut, söderut. Jag tar helt enkelt bara den första bussen som jag hittar. Så nu vid Brommaplan ska vi hitta första bussen som bara kan ta oss en hållplats. Och sen tar vi oss tillbaka till Islandstorget. Okej, det är inte som att det finns busalternativ. Nej, men jag tänker att 127 då. Kommer vara om 1 minut. Kan vi ta. Eller, jag tror nu att 129 är smartare. Jag ska förklara när jag skriver på. Så, nu är vi på 129 för att jag tror att den första hållplatsen här blir en hållplats härifrån. Där stannar även 176 och 177. Och om jag skulle åka med 127 så kommer jag åka till Rånevägen. Och det går jättemånga bussar till Brommaplan. Men alla de är i trafik. Så jag tror att det här är en bättre idé. Sen åker vi tillbaka hit till Brommaplan. Och sen tar vi oss ut till Islandstorget. Nu är vi framme i Riksbyvägen. Vi ser att vi kan komma överallt. Och nu kommer 177 tillbaka till Skärvik om 1 minut. Så nu är 177 till Skärvik här. Och sen Brommaplan och sen ut till Islandstorget. Ja, det kommer vara mycket folk så jag pratar inte om det sen. Oh, yeah.
Så nu har vi kommit fram till Islandstorget och planen är att springa över till Bergslagsvägen för att möta buss 113 och åka tillbaka hit. Ja, Islandstorgets busshållplats är här och andra busshållplatsen är precis där borta, även om ni ser det röda. Men vi ska bara över dit. 113 går om 4 minuter. Så nu kommer 113 till Blackberg. Sen är det bara 2 stationer till Råcksta. Och bara så ni vet, jag räknar inte närtrafiken eller nattbussar här. Så det är därför vi hoppar över så många stationer. Så nu kommer vi i Islandstorget. Tåget går om 3 minuter. Vi ses i Råcksta. Okej, vi har kommit till Vällingby istället. För att om vi tar 115 härifrån till Råcksta så får vi båda stationerna och slipper vänta. Det problemet är att 115 går om 1 minut. Okej, kom igen. Yes, här har vi den. 115 till Råcksta. Så då har vi kommit fram till Råcksta. Ska vi se. Vi hinner med en tunnelbana. Och nu ska vi åka hela vägen ut till Hässelby gård eller Hässelby strand. Vi får se vilken ordning vi tar dem i. Sen är vi klara. Här står ett tåg som jag vet inte. Jag hoppar på den här. Helt tomt och ska till Skarpnäck. Okej, det verkar vara något växelfel borta vid Vällingby. Så tågen som skulle gå till Vällingby åker egentligen bara till Råcksta. Så därför väntar vi nu på att föraren ska gå runt. Sen kommer vårt tåg till Hässelby. Nu tror jag att det där tåget åker iväg. Ja. Då borde vårt tåg komma till Hässelby. Så nu kommer tåget till Hässelby. Ska vi åka till Hässelby gård. Och sen har vi ungefär 2 minuter att ta 119 till Hässelby stad. Där nere är bussen. Det blir perfekt timing. Fram till Hässelby stad. Ska vi se. 119 till Backlundre. Jag tror en hållplats bara till Hässelby strand. Okej, nu kommer 119 till Backlundre. Så ses vi i Hässelby strand. Okej, då har vi nu kommit fram till Hässelby strand. Ja, i mitt fall så betyder det bara Hässelby strand tunnelbaneracet som är 4 år tror jag. Men det blir slutet för den här episoden. Jag ska göra mitten av gröna linjen. Det blir då Sankt Eriksplan till Gullmarsplan. Ska vi göra den lite jobbigare innerstan. Så, men nu har vi i alla fall gjort hela västra delen. Skriv om det var någon hållplats jag missade. Kom ihåg, jag räknar inte med nattbussar och närtrafiken. Tack för att ni tittade. Ha det så bra. Hej då.